Erika Johnson, som sagt, kommer från Linköpings universitet. Ska prata om Viagra, den isolerande potenshöjaren. Och jag ska läsa på ett manus, för jag är inte svensktalande från början. Så jag hoppas att ni förstår mitt uttal. Ska göra mitt bästa, prata långsamt. Impotens. Ja, den har många orsaker och många lösningar. Gamla grekerna trodde att man blev impotent av kall, torr mat. Under medeltiden så tyckte man att man kunde bli impotent som ett resultat av en förbannelse, kanske från en fiende eller en häxa. Impotens har även varit kopplat till moraliska frågor. Man kanske har haft för mycket sex eller lite vild ungdom eller ja, kanske onanerat lite väldigt mycket. Under 1800-talet kunde impotens vara ett resultat av frun. Alltid så var hon ointresserad av sex eller var hon förintresserad av sex. Men hur som helst så var det hennes förtjänst att man blev impotent, om man säger så. Samtidigt då för 100 år sedan så började man skilja på den stressade storstadslivet, det moderna livet som gjorde mannen impotent. Och det är fortfarande en väldigt vanlig ursäkt nu för tiden. Sen i mitten av 1900-talet så började man misstänka feminismen eller den sexuella revolutionen eller p-pillret som orsak till impotens. Och samtidigt så började man tänka runt mannens förhållanden och börjar sätta den som både orsak och behandlingssfär. Och nu senaste så kan man säga att impotens har blivit ett biologiskt problem. Ett biologiskt problem som då isolerar penisen. Viagra kom till världen. Nu ska jag försöka få fram scenen där. Viagra kom till världen 1998. Och den hade ett jättestor impact på just hur läkare såg på impotens. Eller erektilsdysfunktion som den började heta. Både i Sverige och i övriga västvärlden. Jag har analyserat diskussionerna om impotens i läkartidningen från innan och efter Viagras återkomst. Och märkt att Viagra gjorde att diskussionen skiftade från impotensens sociala orsaken till en fokus på den mekaniska och molekylära aspekter av erektil dysfunktion. Samma sak har även hänt i den engelska medicinska texterna under åren innan och efter Viagra. Man kan säga att Viagra har påverkat den medicinska diskussionen om impotens så som att patienten har, tack vare Viagra, blivit isolerad med sin erektilsdysfunktion. Som var inte fallet innan Viagra. Då, om man tittar i början av 1990-talet, så kunde man läsa i läkartidningen att impotens var ett komplext och till viss grad socialt problem. Ett som inte kunde beskrivas eller behandlas bara med mannens erektilförmåga. Till exempel 1995 så kan man hitta en läkare i läkartidningen som skriver att, att försöka göra en uppdelning i somatiska och psykogena fall har visat sig stämma illa med verkligheten. Istället måste man hos varje patient värdera såväl biologiska faktorer som mannens känslor i sammanhanget och hans relationer till partner, familjer och arbete. Även då kunde man innan Viagra var en behandlingsmöjlighet läsa att man skulle helst behandla paret. Att patienten var inte bara mannen utan den bästa hjälpen för en man med sviktande erektion är, förutom den egna modet att våga prata om problemet, en förstående och sensuell partner som är sexuellt intresserad men inte krävande. Samma läkaren fortsätter 1995 att samtalet med paret är det viktigaste instrumentet för diagnostik och terapi. Man bör sträva efter att arbeta med paret snarare än med mannen ensam. Men aldrig försöker tvinga med partnern. Då kan man se att innan Viagra var impotens ett komplext problem med många, ofta sammansvetsade orsak. En kombination av sociala, känslomässiga och fysiska anledningar. Även var gruppen man som drabbas av impotens en heterogen grupp med män en del lättare att behandla än andra.
Efter Viagra är konceptet man med erektil dysfunktion mycket mer ointressant som individer eller som individer i sociala sammanhang. Eftersom det är den fysiologin av erektil dysfunktion som behandlas. Även försvinner diskussioner om lust och begär i den medicinska litteraturen om erektil dysfunktion. Istället diskuteras fysiologiska, molekylära och biologiska aspekter av erektioner. Och nästan ingenting finns om parterapi, en mans sociala sammanhang eller förhållanden. Efter Viagras 1998 ankomst försvann partnern nästan helt från den medicinska diskussionen med. Och även försvann begreppet impotens. Istället började man diskutera erektil dysfunktion. En åkomma som drabbar penisen, en sjukdom som handlade om blodtillförsel och körtet istället för känslor, förhållanden, förväntningar och besvikelser. Och då börjar man hitta artiklar med helt andra budskap, som till exempel att, citat, under de allra senaste åren har flera olika metoder att framgångsrikt behandla erektil dysfunktion tillkommit. Metoder som fungerar i stort sett oberoende av orsaken till erektionsproblem och där det krävs ett minimum av utredning innan behandlingen initieras. I 8 år dominerade Viagra den svenska medicinska diskussionen så pass mycket att den omdefinierade patienten från paret till mannen, eller i alla fall från till mannens penis. Och omdefinierade sjukdomen till en biomedicinsk tillkortakommande. Det var inte förrän 2006 då statistiska studier visade att mer än hälften av svenska män slutade hämta ut sina Viagra-piller på apoteket efter första paketet började det, som den diskussionen började öppna upp sig för motdiskurser. Lite grann. Då 2006 kom en artikel som antyder att Viagra kunde misslyckas på grund av sociokulturella anledningar eller på grund av förändringar i en mans förhållande. Detta började dra diskussioner tillbaka till de orsakerna av impotens som man hade pratat om innan Viagra kom. I den artikel 2006 är partnern en person som bör fråga om hur pass bra Viagra fungerar och fråga om varför patienten möjligen beslutar sig för att avbryta behandlingen. Detta är en liten annorlunda roll för partnern än den hen är tillskrivit i början av 90-talet. Istället för att vara en del av behandlingen är nu partnern en del av patientens beslut att fullfölja sin individbaserade behandling. Det är även här i diskussionen om avbruten behandlingar som de sociala faktorerna är nu återfunnit i diskussion efter en uppehåll av som sagt 8 år. Då skriver man att oftast är orsaken multifaktorella och faktorer som stigande ålder, minskade libido, relationsstörningar, sviktande hälsa, socialt och kulturellt ursprung påverkar tillsammans beslutet om behandlingsavbrott. Nu lyfter man den medicinska blicken lite grann och ser förbi den blodfyllda penisen, fast bara lite grann. Man skulle kunna säga att Viagra var och fortfarande är ett förstahandsval när patienten uppsöker sin läkare för att prata om impotens. Intressant nog, i den kommersiella diskussionen har partnern redan kommit tillbaka som en aktiv del av lösningen. I denna diskussion, både i bilder och i texter, är den svenska Viagra-mannen inte ensam. Snarare är den impotente mannen ensam och isolerad på grund av sin erektionsdysfunktion. Här beskrivs en man utan Viagra som ensam och isolerad. Här kan man läsa att, citat, många drar sig undan sin partner helt enkelt för att slippa konfronteras med problemet och för att slippa utsättas för situationer som kan leda till sex. Många skaffar sig en hobby, begräver sig i arbetet eller ser till att inte gå till säng samtidigt som sin partner på kvällen. Många bygger till och med mer eller mindre medvetet upp konflikter för att slippa vara nära sin partner. I den kommersiella diskussionen har mannens partner en viktig roll, både som emotionellt stöd och som hjälpande hand, för att få Viagra att fungera. Bilderna ni ser här är taget från den Pfizer-finansierade informationssajt för potensfrågor för Sverige,
www.potenslinjen.se. Här ser man mycket tydligt i bild att paret är konsument eller patient. Medan partnern nästan försvinner från den medicinska diskursen är hen, och oftast är det en hon, mycket närvarande i den kommersiella diskursen. Och förutom i bild är hen även i text mycket närvarande. Man kunde kalla henne en rollerade. Hela enskilda delar av sajter är riktad till partnern, och partner är uppmanade till att aktivt uppsöka och ta del av Viagras lösning till relationsproblemen. I dessa texter är impotens beskrivet som en relationsproblem snarare än en biologisk åkomma. Detta kan bero på att Pfizer har förstått att många män slutat ta Viagra efter första försöket, och att man har insett att partnern kunde ha en viktig roll i fortsatt försäljningen. Men även beror det nog på faktum att Viagra i vissa fall och under vissa omständigheter kan hjälpa en man behålla en erektion, men den kan inte bidra till att stimulera fram den. Lusten måste komma från mannen själv, och där kan partnern spela en roll. Och där är hen en viktig allierad för Pfizer. Först är hon tilltalad, är hen tilltalad som en som delar på problemet och på sjukdomen. Då kan man läsa att, citat, potensproblem kan vara en känslig fråga trots att många män och deras partner är drabbade. Sen är hen erbjuden en lösning till sin partners erektils dysfunktion, det vill säga information om Viagra. Citat, med kunskap i hand kommer du säkert också att finna det enklare att prata med din partner. Tillsammans kan ni prata ut om känslor och funderingar och ge varandra stöd. Och sen till slut så erbjuder även Viagra en lösning till den svikande förhållande. Citat, när man fått hjälp och lyckats lösa problemen upptäcker många att deras förhållanden faktiskt har stärkts. Det är ganska tydligt i dessa citat att sex är ett aktivitet som kräver en stödjande partner som kan både vara passiv, det vill säga ligger i sängen och väntar på sin partner som är nära i källaren med sin nya hobby, samt aktiv, det vill säga leder honom fram till Viagra. Hen är uppmanad att guida honom medan han är ändå den som gör. Det är till hen som Pfizer gör ansvaret för att diskutera och reflektera över sex i förhållandet. Så varför är den impotente mannen så isolerad i den medicinska diskursen, medan ihop med en partner i den kommersiella? Ja, som sagt så är det mycket möjligt att partnern är med i den kommersiella diskursen för att hen är en viktig del av en lyckad och långdragen användning av Viagra i många fall. Läkemedelsindustrin har ett starkt intresse av att se till att Viagra fungerar inom det, eller de förhållanden som mannen befinner sig i. Däremot kan det även finnas mer eller mindre strukturella anledningar till att mannen i den medicinska diskussionen är ensam med sin läkare. Och vi kan börja där. Man är ensam med sin läkare. Det läkare-patientförhållandet med den vårdcentralspraktiken vi har och de förväntningar och värderingar vi har om tillit, respekt och patientsekretess gör att man träffar sin läkare ensam. Och läkaren träffar sin patient ensam. Man behandlar individen och man skriver ut läkemedlen till individen. Men man kanske skulle kunna tänka sig annat. Hypotetiskt så skulle man kunna tänka en situation där läkaren träffar paret och säger till partnern, du, din partner vill prova Viagra, vad tycker du om detta? Och om partnern säger att det är okej med henne, ja, så skriver ut läkaren Viagra till partnern och säger, ja, här, du får receptet. Om han är verkligen trevlig och uppvaktande så får du ge honom ett tablett. Vi strider en sådan situation tvärt emot det vi tänker oss om läkare-patient-förhållandet. Visst vore det konstigt. Men i det scenariot är behandlingen för impotens direkt kopplat till sex som ett socialt praktik och inte till impotens som ett isolerande problem. Det kanske inte vore så himla mycket bättre
Och det drar med sig många frågor om individens anatomi, autonomi. Men det skulle även lyfta blicken från individens anatomi. Tack. Tack, Erika Jansson. Ja. Jag vet inte vad jag ska fråga dig. Det väcker många olika... Det här sista du säger nu då, att du tänker att man ska gå tillsammans till en läkare så där. Det är ju lätt att säga det, va? Men tror du verkligen att... Är det liksom ett scenario du ser framför dig att det är möjligt? Alltså jag tror inte ett sånt scenario kunde gå hem i det patient-läkare förhållande vi har nu, inom det ramverket vi har. Men det man ser är att innan Viagra kom så var det inte impotens något som läkaren behandlade i första hand, utan det var något som behandlades i parterapisituationer. Och då är man i ett helt annat ramverk som då bjuder in till det sociala. Så då måste vi kanske fundera på var impotens behandlas och av vem i vårt samhälle. Alltså det du föreslår här är ju en konkret sak. Är det något som du har fått hörsamhet för? Vad säger läkarna när du föreslår det här? Vad säger man? Att jag är inte säker att jag förslår det, men jag tror att jag vill att folk ska fundera på det och fundera på vad det är man gör när man går till en läkare som individ och vad det är man utesluter när man gör det. Men man kan inte säga att det har direkt fått för liksom, genomslag. Okej, tack så väldigt mycket. Jag tror att du har öppnat ögonen för många av oss. Jag har inte tänkt på den här aspekten, att det skulle vara intressant. Ytterligare en sån där sak som man får sig till livs på Forskartorget. Tack så mycket. Tack. Jag säger till er andra att Erika Jönsson är här bakom. Och, eller hur? Kan ni fortsätta att ställa frågor och dryfta det här. Tack så väldigt mycket. Tack.